jag fyllde 18 så fick jag en grisskalle. En kompis som jobbade på slakteri. Och den där hade jag jättelänge, den här suggan. Och till slut så tänkte jag, kom jag på att jag skulle göra någonting, jag kunde göra någonting mer med det. Så där. För det, folk gör häftiga grejer liksom. Och tog käken, suggan, och så karvade jag ur sidorna så man kunde slida in en ljusstake jag hade med värmljus med 4 stycken. Så där. Så här fick jag en fin adventsljusstake med en griskäke med 4 ljus här. Mycket nöjd över mig själv över den. Jag tyckte det var otroligt coolt. Jag har gjort grejer som jag tycker som inte finns. Liksom. Jag vill inte handla på IKEA riktigt. Så där. Jag vill ha en skalle med det här inristat. Liksom. Då har jag gjort det då. Så jag har haft det hemma. Sen blev det så. I och med Instagram då. När det kom. Då la man ju ut allting man gör. Men du vet. Jag kokar makaroner. Jag går framåt i min lägenhet. Eller så. Jag karvade den här skallen. Och så satte jag på de här hornen. Fan vad coolt det blev. Så. Till slut så började man, folk säga. Men får jag köpa det då? Ja. Ja, okej då. Får väl det då. Och så var det mer som ville ha. Så det var kul. När jag kände att jag kunde göra någonting som andra tyckte var coolt att ha hemma. Liksom. Och så blev det. Jag fortsatte göra grejer. Och fortsatte måla tavlor. Och jag... Och sen har jag inte slutat. Det är väl mest så. Första gången jag ställde ut, jag tror det var 2017, Cursed Uppsala, och jag skulle ställa ut grejer där, och så skulle jag stå där bredvid Kristin Linde Tomarum, som jag tycker fortfarande att hon är helt, helt fantastisk konstnär. Och så skulle jag ställa ut där och det var så himla nervös. Sålde inte så mycket alls den gången, men då hade jag gjort det. Det var en mycket bra erfarenhet. Jag fick mod till att göra mer då. Annars har det varit svårt, alltså. Konstnär låter så jävla, liksom, va? Ja, konstnär. Ja. Men ja, det är väl det, I guess. Fortfarande, ser ni, jag måste liksom typ be om ursäkt för det. Men jag kan ju stå för det. Hej, jag heter Mårten, jag är konstnär. Sån grupp ska jag säga. Nej. Jag ska sluta be om ursäkt för mig själv. Jag ska... Ja, det är konstnär. Fortfarande svårt uppenbarligen. Man får ju mycket vänner. I det här. Mycket människor. Till skillnad mot om jag sitter ensam hemma på kammaren och målar och säljer mina grejer. Och så ut och träffar människor och så lär man känna människor. Och då... Det är en jättefördel med det här. Det är kul att åka. Och jag kanske nu för första gången känner att jag har någon sorts rätt att vara där. Att jag inte längre... att jag har rätt att vara där. Att jag inte längre tar en plats som jag inte förtjänar. Man inte gå och fejka hela tiden. Liksom. Det är kanske det som har hänt efter alla utställningar, efter alla år nu. Alla år, men efter den här tiden då. Att nu känner jag att jag inte fuskar. Att jag inte tar en plats som jag inte förtjänar. Att jag har kämpat för att, jag har jobbat för att vara där. Ja. Och det kan vara första gången i mitt liv
i alla sammanhang. För nu har jag, det här är jag jobbar med till liksom. Det här är jag jobbar med, för det är bara jag. Men ändå få vara med i liksom metalvärlden på något vis. Och vara en person där som folk känner igen. Och vi har träffats på olika festivaler och man blir vänner med en del. Och... ja, nej, det tycker jag. Det är fan det viktigaste. Men när jag blir med någon person. Folk ropar mitt Instagram-nickname efter mig. Och då har jag ju liksom lyckats skapa någonting då. Som är utöver mig. Precis som alla de här banden. Som är, jag träffar och pratar med. Och jag är fortfarande fanboy. Det är fortfarande svincoolt med alla band. Även om mina vänner nu. Jättemånga. Jag har lärt känna jättemånga så här bra. Stora musiker. Och bla bla. Och, men de är mina vänner nu, men jag tänker, jag är fortfarande fanboy. Det är för att det är roligare så. Jag tänker det. Det är ballt. Fan. Så är det. Jag har till och med alla så här, nicknames på telefonen. Så när det ringer så jag blir extra imponerad när det står. Det står inte Pelle, det står Soul Crusher Demon. Ja, coolt. Så jag spar på den. Många av de här banden lyssnade på när jag gick i mellanstadie. Liksom. Och nu är jag där och får liksom umgås och prata och så här. Och då har jag... Om jag hade berättat det här för 13-åriga Mårten. Då hade han gråtit av lycka. Det gör han sen ibland själv också. Så är det. Det är så jag promotar. Det är, alltså Instagram har ju varit så jag visar upp vad jag gör. Det är egentligen inget annat medium som har funkat. Facebook funkar inte riktigt. Egna hemsidor funkar inte riktigt. Utan att det verkliga jobbet har ju varit att få visa upp på Instagram. Att jag får människor att titta på vad jag gör. Det har ju varit svårare än att lära sig att måla eller lära sig göra saker som jag tycker är roligt att göra. Det som har varit svårt är ju att hitta människor på Instagram som vill titta på vad jag gör. För då kan man göra smal konst, då kan man göra smala grejer liksom. För att om jag har tillräckligt många som tittar, gör man saker som jag gör, då måste jag ha 10 000 som kollar, för att kanske någon procent av dem som vill ha det jag gör. Och så har det varit. Så. Det är Instagram som... Det är där jag har fungerat. Nu försvinner det snart, är jag rädd. Jag har haft stora problem med Instagram. Med att de är algoritmer som bedömer mina verk som olämpliga eller så. Det är för mycket så här hat. Men jag pysslar inte med hat. Jag pysslar med att bara göra konst liksom. Så att, men så är det väl. Hade det varit så att jag aldrig haft någon som protesterade eller blev kränkt, så hade jag, då har jag misslyckats med vad jag gjort. En del tycker om Disney, en del tycker om Lars von Trier. Okej. Jag skulle vara mer orolig för dem som bara håller på med fint, för att jag får ut mitt ändå. Mitt psycho. Jag är ändå lite ärlig där. För att det är ändå... För det jag gör är i alla fall ärligt. Och då tycker jag att jag hittar någonstans som är mitt uttryck. Det som är Mårten, det som är Dauder liksom. Om det syns att det är jag. Liksom på vad det än jag gör. Ett band som heter Said. Jag skulle spela en video. Och temat var hel. Gudinnan hel. Och hel ska ha en krona. Och det här var ju så här, det var ganska nära in på videon. Han kom, den här skulle skapas då. Så jag fick ju liksom fart. Jag fick ju snabba mig lite grann. Så här, och det är bra. Jag tycker om att så här, jobba under press. Så här, vi ska hitta ett format för den här kronan. Och,
Jag och min sambo fick hjälpa till. Och vi byggde den här kronan till hel, till gudinnan hel. Och det här kom på video. Och det var otroligt snyggt. Det var otroligt snyggt. Och jag är mycket nöjd över det här. För det var ball. Jag har inte kvar kronan. Det vill bandet själv behålla, såklart. Men det... Jag får jobba utifrån en idé på det viset. När någon respekterar mig också som konstnär utan riktlinjer, hur ska det vara? Så här. Och jag får bara skapa och göra det jag tycker och jag blir litad på som konstnär. Det var ganska stort. Så det tycker jag om. Jag tycker om att få jobba fritt liksom. Det är också kravfyllt och såklart. Det är kravfyllt att bli litad på. Då måste man ju leverera. Ja. Ja, men jag tycker om det. Det har gått bra. Hittills har det gått bra. Jag har inte haft någon missnöjd än faktiskt. Så det är bra. Just nu försöker jag göra någon sorts bokslut över vad jag har gjort hittills. Jag har ett till barn som kommer i januari. Jag hoppas på januari. Och med hennes födelse så tänker jag mig någonting nytt. Så jag tänker mig nu en sorts bokslut över det jag gjort. Och så vill jag börja med någonting nytt. Jag... Jag vet faktiskt inte. Jag låter det vara fritt. Eller jag vet inte vad som händer. Men jag tänker låta mig vara fri. Det jag inte tänker göra är att låta... Jag tänker inte låta pengar styra vad jag ska göra sen. Utan det kanske blir något jättekonstigt. Det kanske blir något jättesvårt. Det kanske blir... livet är för kort för att göra trams. Halvmesyrer var oss till ingen nytta. Utan att det jag vill göra någonting nytt. Någonting som ger mig... Någonting som är roligt. Det kanske är musik den här gången. Det kanske är skulpturer den här gången. Jag vet inte. Men någonting blir det. Och det kommer bli jävligt bra.